sitter, för att folket som sitter i fängelset, de ska ha en röst utåt. Vi är deras röst utåt. Idag står vi här. Idag är den internationella dagen mot stening. Så jag kan prata lite om Sakina Mohammed Yahyani. Hon är en 43-årig kvinna som har dömts till stening för att ha varit otrogen. Efter omvärldens reaktioner upphävde hennes dom till stening. Men efter bitande åklagaren i staden Tabriz, Hossein Nobakat, har begärt rättväsendet att tillåta att hon hängs istället. Istället för att stenas så ska hon hängas. Och innan dess så fick hon 99 stycken rapp.